Hur var påsken förresten? Påsken? Ja. Den här var bra. Ja, vad hade du bra påsk? Ja. Hade du bra påsk? Det ser ut som du ruvar på något nu. Kanske ska... Ruva? Ja. Det är roligt. Ja, just det. Göteborg! Ja. Den här påsken var ju bra, men jag hade ju en påsk för... Det är någon som har... Jag fattar att det är någon i familjen har varit och kallat. Ja, vi har snackat med andra. Om du lovar att klippa bort detta, ja, så hade jag en sån jävla påsk för två år sedan. Helt sjukt. Oss emellan här. Vi skulle åka upp till landet. Vi har ett landställe. Och då var hela familjen, barnen, 23, 19, 10, 10 med kompis, 19, flickvän, 23, ny flickvän också. Och då så här, lammstek, tårta, gräddtårta. Jag håller på där jättegott i köket och grejer. Nu är det snart middag och började tulla lite på en whiskyflaska som jag hade fått av min 23-årige son som har varit i London. Och plötsligt så tänker jag så här, oj då, har jag druckit det här själv? Innan middagen. Och sen är det jättegott, vi äter och jag pratar jättemycket. Och sen är det klipp. Och sen har vi quiz, alltså frågetävlingar, lite sånt. Och intro, musik. Och jag sjunger jättehögt. Klipp igen. Och jag hör mig själv. Vad menar du med klipp? Alltså vi klipper filmen. Vi klipper i filmen in oss i tiden. Ja, här, okay, va? Och jag andas med näsan. Och sen plötsligt känner jag hur golvet närmar sig. Och bara möter den nålfilsmattan som vi har så där, och de fick bära in mig i det lilla sovrummet och där ligger jag så här och andas och är så jävla berusad. Klockan är 7:30 på kvällen. Så har jag pratat med någon som har berättat att väsa det att tacka för sig. Thomas Alfredsson, regissören, berättar att väsa just, det är sån där mäktigt att väsa och säga tack för mig nu alla, nu ska jag dö. Så jag fick för mig att jag skulle dö. Så jag säger till Olga, det här är helt sjukt. Olga är 10 år gammal, min dotter. Gå och hämta, jag ska dö, hämta familjen. Nej. Jo, jo. Nej. Och de kommer, vad är det pappa, vad är det pappa? Då har jag fått dem med klockan. Nej. Morfars gamla klocka. Så, Hector, den ska du ha. Du ska ha den. Ta den, så jag kniper ihop handen så där. Nej men så han ska ha den. Och tack för fan. Ja, det är roligt. Och samtidigt så var jag väldigt imponerad av hur de blåste glas. Hur de kunde blåsa glas till våra spröjsade fönster som är så där lite ruggiga. Hur fan gör de när de blåser det där? Det måste bli runt blåsa. Tack Wilmer, jävla. Och sen är det klipp igen då, va? Ja. Klockan 4 så vaknar man. Med den hjärnångesten och plötsligt kommer jag på att jag har väst alldeles nyss. Till familjen. Men du fick inte tillbaka klockan sen? Nej, klockan har jag inte, utan den fick han behålla. Som, ja, jag, jag gav bort ännu mer grejer till familjen. Okej. Okay. Ja, så, men det här får vi inte låtsas om. Alltså, för nej, det var fruktansvärd stämning den gången. Allvarligt tal. Ja, vad hemskt det var. Det där var inte bra. Vad sa din tid? Alltså, hur räddar man det? När man får ringa till Gunnel, heter hon, en psykolog i Kungälv. Och hela familjen fick gå dit. Och alltså en klippkort. Allihopa fick prata ut. Och, när pappa väste. Nej, men... Ja, vi har det på det kontot. Pappa väskontot. Pappa väskontot. Nej, fy, vad hemskt. Ja, det var det hemskt. Var fruktansvärt. Fruktansvärt. Ja. Men, ja. Men vi träffas. Vi pratar med varandra. Vi är ett juridiskt ombud i och för sig. Men... Varför gör jag sådana grejer egentligen? Nej, det vet jag inte. Nej.